söndag eftermiddag. Mannen här vet till och med vad klockan är. Ja, snart 3. Vi är på Plaza Morelos i Morelia. Och här har vi mannen som är ansvarig för allt. Morelos himself som har gett namn till staden och torget. En präst som var viktig i självständighetskampen här på 1800-talet. Där har vi den där lilla fordonet som man kan se stan genom att åka runt med. Guidning på spanska. Såklart. Här sitter vi längre bort, en rökande gubbe. Så är det här just nu.